Idag måste bli en bra dag. För Ronnys och Julias föräldrar kan väl inte bråka i all evighet. Titta! Jag har programmerat Caliban och kissa på tidningen. Kan jag få hyllsnyckan, Ronny? Tack. Men älskling, hyllsnyckan. Där var den. Får jag leka med Julia nu? Du, jag vet inte om... Inte just nu, va, Ronny? Kan vi inte säga att ni träffas lite längre fram? En annan dag? Ja, precis. Bra. En annan dag längre fram. Mm. Jag tror att vi behöver ta en liten paus från varandra, vår familj och Julius. Men Ronny... Du kan väl sätta dig framför datorn med Newton eller något annat kul? Just det, en paus. Jag behöver ingen paus. Du, jag undrar om vi har uppmuntrat Ronny tillräckligt. När det gäller tekniska grejer alltså. Nej, men han är ju inte så gammal. Men Newton är ju jätteintresserad och jag började ju själv i Newtons ålder. Jag tror faktiskt att Ronny skulle bli intresserad om han bara fick chansen. Nej, men kan vi verkligen säga så till henne? Men det är ju så, de bara förstör för oss. Så just nu så vill vi inte att hon umgås med någon av dem. Ja, det är väl bäst att säga precis som det ja, är då. Ja, det är det enda raka. Uff, vad jobbigt. Ja, nej. Nej, jag tycker nog inte att du ska gå över och leka med Ronny just nu. Kanske lite längre fram, men inte just idag. Alltså, vår familj och Ronnys familj, det är som om vi spelade i samma orkester, men att vi har fått olika noter. Mm. Eller som om vi försökte spela en fiolkonsert när de samtidigt spelar en... Vad pappa försöker säga är bara det att alla passar inte så bra ihop med varann. Även om man är grannar. Alltså, Ronny är ju jättesnäll, men... Ja. Hur ska jag säga det här? Att när våra grannar har gjort som de har gjort, då måste vi helt enkelt just nu. Ett tag i alla fall. Ja. Mm. Vi skulle kunna fortsätta lite grann med flöjten idag. Jag kunde visa dig några saker. Julia? Hör du på vad vi säger? Ja, och jag tycker ni är jätte dumma. Ja, Ronny, då åker vi. Och när vi kommer tillbaka så har vi något roligt med till dig. Vadå? Om jag hade varit lika gammal som du så hade jag blivit överlycklig för en sån sak. Men jag säger inte mer än så för din överraskning. Vad som mysigt med pappa nu. Ha det så bra. Det kan du lita på att vi ska ha. Nu blir det du och jag, eller hur, Ronny?
Så här gjorde alltid Gurkan och jag när vi var små. Vi älskade Pocko. Fick ni göra så för farmor och farfar? Nej, men Gurkan, min storebror, han var ju så stor så han fixade så. Får jag läska också? Såklart att du får, Ronny. Allt du kan önska dig. Det är inte så svårt som man tror. Du ska inte ge upp. Nu går jag ner och jobbar lite med julkonserten och så kommer jag upp och ser hur det går för dig om en stund, så kan du öva själv så länge. Ha så roligt nu. Så. Lars-Åke på sin kvast. Han lyckas ju med slaget men går ut själv. Och det tycker de nog är helt okej, skottarna, att inte vara kvar. Jätteviktigt är för Sverige det här. Finns det mer läsk, pappa? Visst, det lyckas med det han skulle göra. Ja, ja. Mer där till sig. Nej, Danny, det var ju en väldigt, väldigt fin scen. Vi får två från scenen. Lilla gumman, du vet att mamma och jag älskar dig och att vi bara vill ditt allra, allra bästa. Jag vill ju inte spela flöjt, har jag sagt. Bra! Det där blir bra. Jag vill leka med Ronny! Vad bra! Nu var Ronny riktigt listig. Ingen märkte någonting. Och så får de vara tillsammans i alla fall, även om det är i hemlighet. Vänta! Låt henne spela i fred en stund så kommer vi tillbaka hit sen. Så bra kommer jag aldrig lära mig att spela. Jo då, jag kan lära dig. Nej, jag vill inte. Det är mamma och pappa som vill att jag ska lära mig. Ska vi leka prins och prinsessa? Okej, men då vill jag vara flöjtprins som ska spela för dig. Då är jag en vacker prinsessa. Som har sovit i flera hundra år. Ingen kan väcka mig. Och så väcker du mig med ditt flöjtspelande.
Nu sover jag. Flöjtprins, du har väckt mig. Jag sovit så länge. Men ditt vackra flöjtspel har väckt mig. Vill du ha den? Du får den om du vill. Åh, får jag den? Tack! Jag ska få den av mamma också när hon kommer hem. Vadå? Det vet jag inte. Det ska bli en överraskning. Nu får skåparna spela på frontdelen. Oj, vad snyggt. Vad står det nu då, Ronny? Fryser du? Hej killar. Här sitter ni och tittar på curling. Titta här, förstår du. Nu är ni fickan, va? Varsågod. Du kan öppna det på en gång. Du behöver inte vänta till julafton. Kul, va? En kemilåda var inte precis det som Ronny hade längtat efter. Men flöjten som han fick av Julia blev han väldigt glad för.